lite liquid smoke så man får lite rökig smak på barbecuesåsen. Det är ju där för eleverna och det är eleverna som ska få den bästa maten. Så är det. Det är alla som håller med om det. Så kanske det inte var när vi gick i skolan, men nu är det så. Rostad potatis med barbecue-lax på spets som är gjord utav Abbas laxkineller. Och även en krispig coleslaw. Är det klimatsmart det här? Självklart.